gjorde du? Jag skrev på 18:e. På 2. På 2. Alltid bättre än slaget. Avstånd till kameran. Ja. Det är 78 centimeter. Ja. Och till flaggen så har vi 75. En 75a. Ja. Totalt död i pinnen. Mona, hur är det att spela med dina barn? Ja, du vet, det är ju svårt. Man får ju höra att man lever hela tiden. Eller att man har en lever. Plums. Plums, nej, det var ingen plums. Det var fegt. Sätt en snabb start på film förut. Då du tittar på fel film. Kjell Görmen film. Säg bara till om ni ser det. Ja. Tack.